Med Skype, som är en form av IP-telefoni, kan du ha videosamtal, det vill säga du ser den du pratar med och den personen ser dig. Skype fungerar i dator, iPhone, iPad samt Android-telefon, läsplatta. Här visar vi hur du installerar den i din iPad. Börja med att starta App Store. Klicka sedan med ett finger ner i det högra hörnet på ordet sök. Skriv skype för Ipad uppe i det gråa sökfältet. Klicka sedan på hämta-knappen. Nu kan du se att appen laddas ner till din Ipad. Klicka sedan med ett finger på öppna. Nu har du startat skype. Klicka sen på. Nu kör vi! Nu måste du skapa ett konto. Klicka på den vita rutan som det står logga in eller skapa. Här fyller du i kontouppgifter. Och här fyller du i ditt mobilnummer. Här ser du hur vi fyllt i ett mobilnummer och klicka nu på nästa. Här måste man hitta på ett lösenord. När du fyllt i ett lösenord klickar du på nästa. Här fyller du i ditt förnamn och efternamn. Klicka sedan på nästa. Fyll i vilket land du bor i och ditt personnummer, årtal, månad och dag och klicka på nästa. Nu kommer du att få ett sms till din telefon med en fyrsiffrig kod. Nu har vi fyllt i koden. Klicka på nästa. Här behöver du bara klicka på fortsätt. Här får du information om hur kontakter hanteras. Klicka på fortsätt. Klicka i mitten på sidan där det står ”Lägg till bild” om du vill ha en valfri bild till din profil och klicka sedan på Fortsätt. Här informerar Skype om att det är viktigt att du har åtkomst till mikrofon och kamera. Klicka på Fortsätt. Nu är din registrering klar och du kan börja använda Skype. Klicka på Starta en konversation. Välj någon du vill skypa med. PS, det är viktigt att den du vill skypa med själv har skype. Och Gör så här för att kolla. Klicka ner i vänstra hörnet på kontakter. Nu får du en ny lista på vänster sida. Längst upp till vänster står det nu kontakter. Under står det mina kontakter och lite till höger står det alla. Klicka på alla nu och du får upp alla dina kontakter och du ser efter deras namn om de har Skype. Om de inte har det så står det Bjud in efter deras namn. Vill du bjuda in dem så klickar du på bjud in och det skickas ett sms till den personen som sen själv avgör om man vill skypa med dig.